Nu finns Remaweb även på YouTube. Skriv in Remaweb Sweden. På vår YouTube-kanal kommer du att bli välsignad. Bibeln säger att alltså kommer tron av predikan, men predikan i kraft av Kristi ord. Prenumerera dig på vår YouTube-kanal. Klick på den röda knappen Prenumerera. Tryck sedan på detta ikon. På så sätt kommer du att ta emot anvisningar varje gång vi laddar upp nya videor. Gud välsigna er! Nu ska vi be om att Gud ska bevara och beskydda oss. Gud, jag tackar dig för den här stunden du har givit mig. Jag tackar dig för att jag kan komma nära dig. Jag tackar dig för att jag kan be till dig i Jesu namn. Ditt ord säger ur Hebreerbrevet 4:16. Låt oss därför frimodigt gå fram till nådens tron för att få barmhärtighet och finna nåd till hjälp i rätt tid. Herre, jag kommer till dig. Jag kommer frimodigt fram till nådens tro, Herre, för att du ska få barmhärtighet och för att du ska finna nåd till hjälp i rätt tid. Herre, idag ber jag att du ska bevara och du ska beskydda mig. Ditt ord säger ur Psaltare 7:10. Min själ är i Guds hand. Han frälsar de rättsinniga. Herre, mitt liv är i dina händer. Min själ är i dina händer, Herre. Jag ber att du ska bevara mig. Att du ska skydda mig. Du ska bevara och frälsa mig, Herre. I Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber också om mitt liv. Att du ska vara mitt beskydd. Att du ska vara den som beskyddar och bevarar mitt liv. Herre, ty du har givit mig ett liv. Och livet är en gåva som kommer ifrån dig. Gud, ditt ord säger ur Psaltare 34:7. Herrens ängel slår sitt läger omkring dem som fruktar honom, och han befriar dem. Herre, ditt ord säger att Herrens ängel slår sitt läger omkring dem som fruktar honom. Herre, jag är ditt barn. Jag är frälst i Jesus, och jag bevarar och jag fruktar ditt namn. Jag fruktar, Herre, ditt ord. Jag ber, Herre, att du ska sända din ängel, Herre. Du ska låta dina änglar, Herre, bevara och beskydda mig i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber om ditt beskydd på mina vägar och under tid jag kommer att resa. Under mina resor, Herre, jag ber att du ska vara med mig. Ditt ord säger, inte ska han låta din fot vackla. Inte slumrar han som bevarar dig. Nej, han som bevarar Israel, han slumrar inte, och han sover inte heller. Herren bevarar dig. Herren är ditt beskydd på din högra sida. Solen ska inte skada dig om dagen och inte månen om natten. Herren ska bevara dig från all ont. Han ska bevara din själ. Herren ska bevara din utgång och din ingång från nu och till evig tid. Herre, det här är ur Psaltare 121:3-8. Herre, jag ber att du som bevarar Israel, du somnar inte, du sover inte heller. Jag ber, Herre, att du ska bevara dig, du ska bevara mitt liv i Jesu Nasaret namn. Ditt ord säger, Herren är ditt skydd på din högra sida. Herre, jag ber att du ska vara mitt skydd på min högra sida i Jesu Nasaret namn. Ditt ord säger, solen ska inte skada dig om dagen, inte månen om natten. Herre, det är du som är den som bevarar. Ditt ord säger att Herren ska beskydda dig från allt ont. Herre, beskydda mig och bevara mig från all ont. Ditt ord säger att Herren ska bevara din själ. Herre, bevara din själ. Bevara min själ, Herre. Att det ska vara i dina händer i Jesu Nasaret namn. Herre, under detta år jag kommer att resa. Jag ber att du ska bevara mig under mina resor. Ditt ord säger, Herren ska bevara din utgång och din ingång från nu och till evig tid. Herre, jag ber att du ska bevara mig. När jag reser in och när jag reser ut. När jag reser ut och när jag reser in. I Jesu Nasaret namn. Jag ber att
du ska bevara mitt hus. Ditt ord säger så här ur Psaltare 127, vers 1. Om inte Herren bygger huset är arbetarnas möda förgäves. Om inte Herren bygger huset är arbetarnas möda förgäves. Om inte Herren bevarar staden vakar väktaren förgäves. Herre, det är du som bevarar och skyddar. Det är du som kan bevara ordentligt. Jag ber för mitt hus, Herre, att du ska skydda mitt hus, att du ska bevara mitt hus i Jesu Nasaret namn, att du ska vara grunden för mitt hus. Ditt ord säger, om inte Herren bygger huset är arbetarnas möda förgäves. Herre, jag ber att du ska bevara min familj, att du ska bevara alla som finns i mitt hus i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber när jag kommer att sova, jag ber att du ska bevara mig under natten. Varje gång, Herre, jag kommer att sova under resten av året och under resten av mitt liv. Jag ber om ditt beskydda. Ditt ord säger, när du lägger dig ska ingen förskräcka dig, och när du lagt dig ska du sova gott. Herre, jag ber att när jag kommer att lägga mig, att ingenting från det onda ska förskräcka mig. Och när jag har lagt mig, Herre, att min sömn ska vara bra, att jag ska sova gott. Herre, ditt ord säger ur Ordspråksboken, Herre, ur Ordspråksboken, ditt ord säger att jag behöver inte frukta för plötslig skräck eller för oväder som kommer över de ogudaktiga. Ty ditt ord säger också, ty Herren ska vara din förtröstan, han ska bevara din fot för snara. Herre, jag ber att du ska bevara mig, att du ska bevara min fot, att du ska bevara min själ, att du ska bevara min kropp i Jesu Nasaret namn. Herre, jag ber att din hand ska sträckas över mitt liv i Jesu Nasaret namn. Det du är, så vill jag be för dig. Jag ska be att Herren ska bevara dig. Jag ska be om tryggheten under den högstes beskydd. Jag ska be att Gud ska bevara dig. Jag ska be att Gud ska skydda dig. Bibeln säger ur Psaltare 91 från den första vers. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga, han säger, i Herre har jag min tillflykt och min borg, min Gud som jag förtröstar på. Jag ber att du ska bevaras av Gud, att Gud ska bevara dig, att du ska sitta under den högstes beskydd, att du ska vila under den allsmäktige skugga, och du ska säga att Herren är min tillflykt. Jag ber att Gud ska bevara dig, att Gud ska rädda dig från fågelfängares snara, från den förödande pesten, från all slags sjukdomar. Jag ber att Gud ska beskydda dig från sjukdomar. Bibeln säger, med sina fjädrar ska han övertäcka dig, under hans vingar ska du finna tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Jag ber att Gud ska sträcka sina fjädrar, att under sina fjädrar ska han övertäcka dig. Jag ber att hans vingar ska du finna, under hans vingar, att du ska finna tillflykt i Jesu Nasaret namn. Jag ber att hans trofasthet ska vara din sköld och skärm. Bibeln säger att du ska inte frukta nattens fasor, inte pillen som flyger om dagen. Jag ber i Jesu Nasaret namn att Gud ska bevara dig, och du behöver inte frukta nattens fasor, inte pillen som flyger om dagen. Bibeln säger, inte pesten som går fram i mörkret, eller farsoten som härjar vid middagens ljus. Om 1000 faller vid din sida, ja 10 000 vid din högra sida, så ska inte det drabba dig. Med egna ögon ska du se hur de ogudaktiga får sitt straff. Så du har sagt att Herren är ditt beskydd. Du har gjort den högsta till din tillflykt. Ingen olycka ska drabba dig. Ingen plåga närmar sig ditt hus. Ty han ska ge sina änglar befallning om dig och bevara dig på alla dina vägar. De ska bära dig på händerna så att du inte stöter din fot mot någon sten. Över lejon och huggormar ska du gå fram. Du ska trampa ner unga lejon och drakar. Efter
eftersom du håller Gud kär, han ska befria dig. Han ska befria dig. Han ska beskydda dig. Ty du känner hans namn. Du ska ropa till honom och han ska svara dig. Ty han ska vara med dig i nöden. Han ska rädda dig och han ska ära dig. Han ska mätta dig med ett långt liv och han ska låta dig se din frälsning. Du ska se Herrens frälsning. Jag välsignar dig. Jag ber att Gud ska bevara dig. Gud ska bevara din familj. Gud ska bevara din tro. Gud ska bevara din kropp, själ och ande. Gud ska bevara ditt hus. Gud ska bevara dig under dina resor. Guds hand ska vilar över dig. Gud ska vara med dig när du kommer in och när du kommer ut. När du sover, jag ber att Gud ska vara med dig. Gud ska låta sin hand täckas över dig. Guds hand ska vila över dig. Guds beskydd ska vara med dig. Gud ska vara med dig. I Jesu Nasaret namn. Jag välsignar dig och jag ber att Guds beskydd ska vara med dig. I Jesu Nasaret namn. Och Jesu blod ska bevara och beskydda dig. I Jesu namn vi ber. Amen. Nu finns Remaweb även på YouTube. Skriv in Remaweb Sweden. På vår YouTube-kanal kommer du att bli välsignad. Bibel säger att alltså kommer tron av predikan, men predikan i kraft av Kristi ord. Prenumerera dig på vår YouTube-kanal. Klick på den röda knappen prenumerera. Tryck sedan på detta ikon. På så sätt kommer du att ta emot anvisningar varje gång vi laddar upp nya videor. Gud välsigna er!